Vill du anmäla ett brott, då ska du ha tur och väldigt gott om tid. Polisstationerna har blivit färre och är ofta stängda. Återstår att ringa 114 14, men då får du vänta i timmar. Och nästan hälften av de som ringer kommer inte ens fram. 12 timmar totalt stod jag i telefonkö. Vi är för lågt bemannade. Risken är att man inte anmäler alls. Det är en administrativ katastrof. Vi tar hand om det så snart vi kan. Väntetiden beräknas till över 2 timmar. Mitt telefonnummer blev kapat i somras. Jag försökte upprätta en polisanmälan. Jag ringde till polisen vid 4 tillfällen. Jag stod i telefonkö i 3 timmar vid varje enskilt tillfälle. 12 timmar totalt, utan att någonsin komma fram. Vissa brott måste anmälas på polisstation eller på 114 14, till exempel bedrägerier. Men statistik från polisen visar att du kan få sitta timmar i kö för den sortens anmälan. I hela landet är det en genomsnittstid på nästan 1 timme i telefonkö. Och i Stockholm får du räkna med minst 2 timmar. Men statistiken ger inte hela bilden. Vi tar hand om det så snart vi kan. 200 sekunder har tagit del av siffror som visar att närmare hälften av alla som ringer ger upp och lägger på luren innan de ens kommit fram. Och många vittnar om att de tvingats ringa upprepade gånger under flera dagar. Min son tappar bort sin legitimation, var rädd för ID-kapningar. Vi ringde 6 timmar första dagen, 8 timmar andra dagen och fortsatte. Alla våra handläggare är fortfarande upptagna. På söndagen och natten till måndagen kom jag till slut fram 1:30 på natten. Då hade vi suttit 22 timmar i kö. Vi har ett för ansträngt läge utifrån vår resurs generellt. Vi har för lite folk, vi är för lågt bemannade. Om du har möjlighet, prova att ringa senare. Jag blev utsatt för ett försök till bedrägeri och ID-kapning. Jag försökte ringa polisen på 114 14. Jag började 4:30 på eftermiddagen. Blev bortkopplad 7 gånger. Jag gick ner till polisstationen. Där hade de bara passärenden. För 30 år sedan fanns det 378 polisstationer i Sverige. Idag är 110 av dem stängda. Och av de som finns kvar är bara 107 öppna alla vardagar för att ta emot anmälningar. Så jag fick ringa upp igen. 4:30 på morgonen kom jag fram till polisen. Jag är biträdande rektor på en skola och skulle anmäla en allvarlig händelse till polisen. Ringer 114 14 och får sitta i 3 timmar och vänta på att få lämna anmälan. När anmälan kommer så visar det sig att den är fel och får ringa upp för att rätta till det. Och då sitter jag 3,5 timmar i kö. Vi tar hand om det så snart vi kan. Rikspolischef Anders Thornberg vill inte medverka i programmet. Polismyndigheten svarar skriftligt att de har utmaningar i arbetet när det gäller svarstiderna. Justitieminister Gunnar Strömmer vill inte heller intervjuas men hänvisar till polisen i Stockholm. Via sin presssekreterare skickar han en skriftlig kommentar om att med de stora resurser som polisen nu tillförs följer berättigade förväntningar från medborgarna. Enligt Strömmer är det angeläget att polisen jobbar på en lösning. Risken är att man inte anmäler alls. Det blev ingen polisanmälan. Ja, man blir förbannad. Det här ska ju bara funka för att man ska ha förtroende för rättssamhället. Det är en administrativ katastrof. Prova att ringa senare. Utmaningar i arbetet. Jobbar på en lösning. Ja, några konkreta svar kommer alltså inte från de högst ansvariga. Vad vill du att vi ska granska? Tipsa 200 sekunder.